Erital Rundberg, VD på Qiiwi Interactive. Och jag ska prata här om vårt bolag, vad som har hänt den senaste tiden. Och vår långsiktiga strategi här 2019-2021. Och vår affärsidé är att utveckla och publicera mobilspel riktade mot personer som lever ett vardagligt liv. Så kallade casual gamers. Och vår vision är att förgylla människors vardagliga liv och stunder med våra mobilspel. Och historien kring Qiiwi Interactive startade 2012, då vi startade nuvarande verksamheten i Alingsås. Vi lanserade vårt första mobilspel som hette Quiz Me, som var ett frågesportspel där man kunde utmana en annan spelare och även spela ligaformat. Fick väldigt snabbt omkring 900 000 nedladdningar, vilket banade vägen för att vi 2013 satsade på ordspel och word-genren, där vi lanserade Words in a Pick som blev nominerat till årets mobilspel 2013 på Mobilgalan. Vi släppte ett antal fler speltitlar inom trivia-genren som Geoking och Nail the Question. Och 2014 så gick vi över till att fokusera 100% inom utveckling i Unity, som är den ledande spelmotorn för mobilspelsutveckling idag. Vilket gör att vi väldigt enkelt kan portera ut våra spel till iOS, Android, PlayStation, Xbox och även i webbläsarformat. Vilket gör att vi kan nå väldigt stora målgrupper effektivt. Vi startade utvecklingen av mobilspelet Backpacker 2014 och registrerade varumärket Backpacker i Europa och USA 2013. Och har för tillfället ett antal aktiva varumärkesansökningar för det varumärket runt omkring i världen. 2017 så noterades bolaget på Spotlight Stock Market i en uppmärksammad IPO. Vi startade lanseringen av Backpacker globalt i oktober 2017. Och 2018 så har vi nu fortsatt optimera den speltiteln. Vi ser en stark intäktspotential på kritiska marknader som USA och Tyskland. Och vi förvärvade i somras den cypriotiska spelstudion Milliplay, som fokuserar enbart på match 3-spel. Och de har skapat en egen match 3-motor som kallas för K3-motorn, vilken är en match 3-motor med artificiell intelligens, vilket gör att vi kan skapa match 3-spel i världsklass och bli extremt konkurrenskraftig inom den genren, vilket är ett av våra stora fokus just nu. Vi når visionen här att ansvara för utveckling och publicering av våra spel när vi har sagt upp våra publicistavtal som vi haft med inom speltiteln Backpacker och speltiteln Magic Gift. Så nu ansvarar vi till 100% av bolagets affär. Och vi etablerar en strategi 2019-2021 som vi kommer prata mycket om i den här presentationen. Vår koncernstruktur och organisation ser ut så här just nu. Vi har moderbolaget i Alingsås, Sverige. Styrelse, ledning och affärsutveckling utgår ifrån Sverige. Och i Alingsås så har vi spelstudio och resurser inom tillväxtteam och business intelligence. Vi har vårt dotterbolag på Nicosia i Cypern, där vi för tillfället har en spelstudio och resurser för tillväxtteam och business intelligence. Och med vår lokala närvaro på Cypern så har vi skapat oss en väldigt kostnadseffektivt sätt att skala upp bolaget. Och vi bedömer att vi har cirka 40% lägre kostnader kring personal i Cypern jämfört med i Alingsås i Sverige. Så därifrån är vårt huvudfokus att skala upp bolaget med fler resurser. Så här ser vår geografiska lokalisering ut för just nu. Vi har en aktiv förvärvsstrategi. Vi ser efter förvärvskandidater i Europa, men även på marknader där vi vill förstå marknadens behov bättre. Och där är framförallt Asien extremt intressant. Och hur skapar vi då intäkter till Qiiwi? Vi gör ju free-to-play-spel, vilket är gratis spel. Helt enkelt att man kan ladda ner dem utan kostnad. Och sen i spelen så skapar vi intäkter från spelarna. Det finns ett sätt som är köp i spelen, som är in-app purchases. Vilket innebär att spelarna kan göra köp för att till exempel få mynt, biljetter, ledtrådar och helt enkelt få hjälp i spelen att komma framåt. Då görs köpen för riktiga pengar. Sen har vi annonsintäkter, vilket innebär att vi visar annonser på välvalda platser för spelarna. Och belöningsannonser, vilket innebär att spelaren själv vill se en annons för att få någonting i spelen. Och för att få en bra förståelse för våra speltyper, målgrupp och
hur vi skapar intäkter på de olika speltyperna. Så vi valt att dela in dem i tre olika led. Vi har vardagsspelaren som spelar våra casual-spel. Spelar vanligtvis korta spelsekvenser per dag när det finns tid över. 35 år uppåt, en 70% i fördelning med kvinnor respektive 30% män. Och där genererar vi intäkter via köp i spelen på 70% jämfört med annonser då på 30%. Tittar vi på den mer inbitna spelartypen som vi kallar för våra midcore-spel. De spelar längre spelsekvenser per dag och prioriterar sitt spelande mer. Där ser vi åldrarna 18 år uppåt. Samma fördelning mellan kvinnor och män som i casual-spelen. Men en aning högre köp i spelen då på 80% intäktsströmmar jämfört med 20% på annonser. Och den tredje typen som vi kallar för klicka och pricka-spelaren, vilken kallas för hyper-casual-spel. Där ser vi åldrar ner mot 12 år uppåt. Fördelning mellan 40% kvinnor och 60% män. Och den stora skillnaden här är att köp i spel enbart står för 10% av intäkterna. Och hela 90% utav intäktsströmmarna kommer från annonser då. Så det är på så sätt man skapar intäkter i den typen av spel. Tittar man på utvecklingen globalt inom spelbranschen. När vi startade 2012 så låg mobilspelsbidraget inom spelbranschen på cirka 18%. Tittar man på 2018 här framåt så beräknas den uppgå till cirka 51%. Vilket innebär att mobilspel blir mer och mer viktigt och bidrar med mer och mer intäktsströmmar inom spelbranschen. Tittar man ännu längre fram till 2021 så bedömer man att mobilspel kommer att bidra med cirka 59% globalt sett inom spelbranschen. Och tittar man på App Store-butikerna då, som App Store och Google Play, så kan man säga att 2017 så skapades det intäkt på den plattformen cirka 82 miljarder dollar. Vara majoriteten skapades ifrån mobilspel. Och tittar man framåt 2021 så kommer det uppgå till omkring 139 miljarder dollar där fortsatt majoriteten skapas ifrån mobilspel. För att ge en bild över hur mycket intäkt som skapas från de mest lönsamma spelen ska man titta på den här bilden, vilket visar intäkter för match 3-spel och ett ordspel här under en dag på en plattform i USA enbart då. Så det är ju enorma summor pengar som de här spelen kan bidra. Och det här är ju bara under en dag i USA då på en plattform. Så ska jag fokusera på våra speltitlar och vår portfölj. Hur vi kommer fokusera 2019 till 2021. Vi har inom genren Trivia speltiteln Backpacker som är globalt lanserad. Där kommer vi fortsätta arbeta med optimering per marknad. Vi kommer se över möjlighet att addera fler språk. Vi jobbar på vår största uppdatering för den speltid sedan vi lanserade den globalt för cirka ett år sedan. Den förväntas rullas ut här under Q4 2018. Väldigt spännande. Vi har Backpacker Arena som vi kallar det. Där man kan möta en annan spelare i Backpacker. Och det är en speltitel som vi vill separera från Backpacker-spelet idag så att man kan spela den med fler moment och helt enkelt bli en mer social plattform där man kan spela i realtid mot andra spelare. Och detta är också ett sätt för oss att sköta en tillväxt för speltiteln Backpacker där vi sedan kan korsmarknadsföra spelare utifrån Backpacker Arena till den speltiteln. Vi har planerad utveckling över en Backpacker metagame-speltitel, vilket kommer att erbjuda en betydligt mer äventyrlig och visuell upplevelse för spelaren och vi kommer kunna nå en större och bredare målgrupp. Kommer att utspela sig i en 3D-värld och vi kommer ha en större berättelse och upplevelser och betydligt fler sidouppdrag för att engagera spelare över längre tid. Vi utvärderar för tillfället att lansera Backpacker i landsbaserade versioner. Till exempel Backpacker USA med enbart USA-städer. Backpacker Germany enbart för tyska städer. Och till exempel Backpacker China enbart för kinesiska städer. Och vi har också en utvärdering inom augmented reality och virtual reality. Där vi ser att Backpacker-konceptet som vi har skulle kunna fungera väldigt väl med den här typen av teknik. För att förstärka reseupplevelsen helt enkelt. Och här ser vi också över möjligheten att gå in i partnerskap för att nå bästa möjliga
kvalitet i den här typen av spel. Och det är ju då med partnerskap med bolag som enbart fokuserar på AR och VR-utveckling. Tittar vi på Match 3 som är en ny genre för oss som vi etablerar via vårt Millerplay-förvärv. Där har vi Magic Gift-speltiteln som är globalt lanserad och som följde med i förvärvet av Millerplay. Där förvaltar vi med nya nivåer och levels. Vi har Magic Gifts 2 som är en uppföljare till ettan som kommer att mjuklanseras här under Q4 2018. Där har vi gått tillbaka till ett mer klassiskt Match 3-spel sett och dratt erfarenheter utifrån hur Magic Gifts 1 har presterat. Vi har vår största speltitel under utveckling inom Match 3 som vi kallar för Match 3 Metagaming. Metagame. Och det är en speltitel som kommer ha en större berättelse, fler sidouppdrag, kommer engagera spelare över längre tid. Och den är för tillfället under hemlig arbetstitels namn. Men också en oerhört spännande speltitel på väg. Vi har Magic Potions Castle som är en speltitel som följde med i Millerplay förvärvet också. Som är en olanserad titel som pågår utveckling. Som fokuserar på trolldom och magi. Också oerhört spännande. Och vi har planerad utveckling över ett Backpacker Match 3-spel där vi helt enkelt byter ut trivia-formatet och istället för in Match 3-konceptet istället. Och det som är intressant är att vi kan återanvända den plattformen vi har arbetat med under så pass många år men helt enkelt implementera Match 3-tekniken. Och här finns exempel på Gummy Drop som är ett liknande Match 3-spel med resekoncept som har över 40 miljoner nedladdningar och uppvisar väldigt fina intäktsströmmar. Tittar vi på Word och Puzzle-genren så har vi Words in a Pick som är globalt lanserat. Vi förvaltar med nya nivåer. Samma sak med Words in a Pick 2. Samma sak med Word Munch. Och vi har Word Memories som är en speltitel som vi inledde mjuklansering för under Q1 2018. Där fortsätter vi att optimera speltiteln och analysera nyckeltal för att nå fram till global lansering. Vi arbetar och har utveckling som pågår på ett Word Metagame. Också en väldigt spännande och innovativ speltitel inom ordspelsgenren där vi väver in en större berättelse, fler sidouppdrag. Och det här med metagaming-spel är ju för att det metagaming-element förhöjer spelarens upplevelse och engagemang i speltiteln och är väldigt populärt. Här har vi mjuklansering för under Q4 2018. Så den känns extremt spännande för oss. Och vi har planerad utveckling också för ett Backpacker Word och Puzzle-spel där vi också kan återanvända vår Backpacker-plattform på samma sätt som i Backpacker Match 3 men att vi lägger in Word-nivåer och Hidden Objects-nivåer också kan nå en ny typ av målgrupp för Backpacker-konceptet. Tittar vi på genren Arcade så är det en spelgenre som vi inte idag har några separata speltitlar i. Däremot så har vi mängder av minispel i speltiteln Backpacker som är hyper-casual-spel som skulle kunna fungera utmärkt att lansera som separata speltitlar. Vi utvärderar nu att lansera dessa som separata speltitlar och även skapa nya speltitlar inom den här genren som är extremt populär, har väldigt breda målgrupper, dominerar mest nedladdade topplistorna globalt sett. Och vi ser också det som en effektiv tillväxtstrategi för oss att skapa mycket trafik till de här typen av spel så att vi sedan kan korsmarknadsföra det till våra andra speltitlar med ett högre livstidsvärde per spelare. Och vi har ett nytt intressant affärsområde som vi kallar för Branded Games vilket innebär att vi söker samarbeten med starka internationella varumärken som vill engagera sin publik via mobilspel. Och skapa mer intäktsströmmar helt enkelt. Vi kommer fokusera på att skapa de här spelen i genrerna Match 3, Trivia, Word och Puzzle. Och vi kommer ansvara för utveckling och publicering av speltitlarna. Och det vi kommer också fokusera på såklart är att vi kommer försöka återanvända så mycket som möjligt av den utveckling vi redan har gjort för våra egna spel. Och helt enkelt branda om dem med design och berättelser för att passa det aktuella varumärket i fråga. Och det som är intressant här är att man får den här effekten av organisk och viral spridning som ett starkt internationellt varumärke ger. Det ger hela tillväxtbiten betydligt enklare. Så tittar man då på vår spelportfölj och hur den förväntas utvecklas här 2019-2021 i vårt huvudfokus
så har vi för tillfället 5 speltitlar i lanserat förvaltningsläge. Vi har 1 speltitel under mjuklansering. Vi har 5 speltitlar pågående utveckling, varav flera av dem kommer ingå och starta mjuklansering här under Q4 2018. Vi har 3 speltitlar under planerad utveckling under varumärket Backpacker, där vi har Backpacker Metagame inom trivia-genren med mer äventyr och visuell upplevelse. Och vi har Backpacker Match 3-konceptet och vi har Backpacker Word och Puzzle-konceptet, där vi återanvänder vår plattform som vi har utvecklat under flera år. Och under utvärderingen så har vi då Backpacker Augmented Reality och Virtual Reality, Backpacker landsbaserade versioner och Arcade Hyper Casual-genren. Och tittar vi då på korsmarknadsföring som vi pratat en del om, det ser vi som en viktig del i vår tillväxtstrategi för att kunna växa våra speltitlar. Och i och med att vår portfölj kommer att växa de kommande åren, vi kommer få många konkurrenskraftiga speltitlar, så är det viktigt för oss att kunna slussa spelarna mellan de olika spelen och helt enkelt behålla kunderna över längre tid. Och vi kommer lansera något vi kallar för en Kiwi Games-portal som kommer att vara tillgänglig inifrån spelen och även från hemsidor och landningssidor, där vi kan slussa spelarna och spelarna själva kan hitta spel inom vår portfölj som de tycker om. Detta bedömer vi kommer ge en förhöjd intäkt per spelare via nätverkslivstidsvärde och vi kommer också kunna nå en kostnadseffektiv förvärvsstrategi kring användare, vilket är extremt viktigt inom mobilspelsbranschen. Så varför ska man då investera i Kiwi? Vi har en långsiktig strategi som vi har pratat om. Man kan få en bild över vad vi kommer ha för huvudfokus, vilka genrer vi kommer fokusera på. Vi har ett huvudfokus och kommer ha på genrerna trivia, word, puzzle, match 3 och arcade. Och vad som är väldigt intressant är ju match 3-genren, vilken är en av de mest lönsamma genrerna inom mobilspelsbranschen. Och alla de här målgrupperna har en väldigt bred och stora målgrupper att attrahera och kommer ha under de kommande åren också. Vi har en portfölj med högkvalitativ underhållning idag, men de består av ett antal speltitlar. Tittar man på pipelinen så kommer portföljen att utökas med fler speltitlar med hög kvalitativ underhållning, där vi också då kommer att kunna skicka spelarna mellan de olika titlarna och förhöja spelarvärdet och hålla kvar kunden över längre tid. Vi är kostnadseffektiva och skalbara, som jag pratat om, med vår supernärvaro. Vi har ett väldigt effektivt sätt att skala upp bolaget. Och här idag är jag för att göra reklam för vårt bolag. Vi vill synas mer. Vi har inte synts så jättemycket sedan i oktober när vi gjorde vår IPO. Jag är inte här idag för att ta in kapital till bolaget, utan vi bedömer att vi har kapital för den strategin vi vill genomföra. Och sist men inte minst, vi verkar på en enormt stor marknad under kraftig tillväxt, vilket vi ser på de här graferna med den globala utvecklingen kring spelbranschen och hur mycket mobilspel bidrar idag och hur mycket som kommer att bidras med framöver. Så följ gärna med på vår resa. Vi går under ticker Kiwi och handlas på Spotlight Stock Market. Tack. Tack Erik, välkommen hit. Jag sätter dig här närmast mig. Yes. Tack. Hur mår Kiwi där vi står idag? Vi mår jättebra, tycker jag. Med vårt superförvärv så har vi verkligen växt som bolag och vi är ett nytt typ av bolag idag än vad vi var för ett år sedan. Vi har ju dels förfinat vår affärsidé, vår vision, vår slogan. Vi är just nu 17 stycken, varav 10 stycken i Sverige och 7 stycken på Cypern. Vi mår bra. Vi har tagit stora kliv också rent för bolaget när vi har sagt upp våra publicistsamarbeten och numera ansvarar för 100% av bolagets affär, vilket vi bedömer kommer att öka våra marginaler både på kort och lång sikt. Så det... Ja, det var ju det här samarbetet med MAG Interactive. Men varför Precis. Sa ni upp det? Var det planerat så, eller var det något som inte riktigt kändes som ni hade tänkt er? Eller? Men det var... Vi har alltid haft, och som vi också informerade om i vår IPO, så har vi haft en vision om att utveckla våra spel och publicera dem för att nå bästa möjliga långsiktiga marginal. Och nu var vi i ett läge där vi kände att vi vill ta 100% ansvar för vår affär. Vi vill kunna
hantera våra speltittare rent utvecklingsmässigt och publiceringsmässigt, vilket vi också bedömer kommer kunna ge den här effekten kring att få en god förståelse för våra speltitlar och även kunna marknadsföra dem på mer effektivare sätt. Så där, det har varit vår vision länge att ansvara för. Men då ska ni ändå ta över det här stora arbetet, och har ni den kraften internt att göra det nu då? Ja, precis. Ja, men vi har ju etablerat ett tillväxtteam egentligen från starten av 2018 som vi har jobbat med, dels med Word Memories i den mjuklanseringen och sen då från och med september när vi tog över ansvaret för Backpacker. Så vi har ett tillväxtteam med business intelligence-resurser där vi både arbetar ifrån Sverige men även ifrån Cypern. Teamet med resurser helt enkelt. Så det har vi på plats. Mm. Men jag läste också någonstans, du får säga om jag har förstått det rätt, men att ni liksom har skruvat ner marknadsföringen ganska rejält. Precis. Är det, kan det vara en bra sak? Eller ja, varför det, eller? Det har att göra med att vi just nu jobbar på en stor uppdatering för speltiteln Backpacker som kommer att vara den största sen vi lanserade det globalt. Och vi startade utvecklingen av den speltiteln 2014, så det har gått många år sedan dess. Nu så gör vi ett helhetsomhändertag kring design och spelarupplevelse för att tillmötesgå de kraven som finns på mobilspelsmarknaden idag. Så den här kommande uppdateringen som vi förväntas rullas ut här under Q4 är ju verkligen spännande för oss. Och därav så har vi också omvärderat den just nu aktuella marknadsföringsstrategin att dra ner på marknadsföringskostnaderna och invänta att den här versionen också rullas ut. Så, och det är också för att vi vill nå en väldigt effektiv och kostnadseffektiv tillväxtstrategi för att kunna växa våra spel lönsamt helt enkelt. Så det är en strategi som vi har just nu att minska kostnaderna. Mm. Jag läste någon analys kring det som spekulerade i att det skulle kunna vara så att Backpacker liksom utvecklas lite sämre än ni hade tänkt och det är därför ni bryter det här avtalet och så. Men vad säger du om det? Det är ju som är speciellt med trivia-spel. När man lanserar det globalt så är det ju väldigt mycket optimering per marknad som vi har jobbat med under 2018. Och där har vi ju hela tiden förstått oss på hur de olika marknaderna reagerar kring frågesport och vad man tycker om att svara på för typ av frågor just inom trivia-genren. Så där har det ju vanligt varit en utmaning såklart, men där har vi ju börjat se väldigt stark intäktspotential från USA och Tyskland till exempel, som är kritiska marknader där man kan skala upp spel på betydligt större nivåer än till exempel i Norden. Men ni har haft någon form av tröskel eller vad är det du berättar? Det som är just det som vi ser är att vi behöver göra en omarbetning kring speltiteln rent upplevelsemässigt och designmässigt, och det är ju den stora uppdateringen som vi jobbar på just nu. Mm. Så för att kunna växa spelet mer effektivt helt enkelt. Mm. Jag tar in publiken här i ungefär mitten av frågestunden. Har ni någonting som ni vill fråga om alldeles just nu? Ja, jag upprepar din fråga sen. Mm. Att känna ett socialt ansvar eftersom det handlar om spel. Att människor lägger mycket tid i spelet. Just det. Ja, ja, och du, ja, just det. Och den utvecklingen att man lägger så mycket tid i sin mobil. Tänker ni på det som ett socialt ansvar? Ja, plus att man kanske spelar på arbetstid. Erik, vad tar du för ansvar? Ja, men vi har ju alltid haft en väldigt en sådan syn på mobilspel att vi vill skapa spel som är allmänbilden om man säger så och inte har några blodsinslag. Har alltid varit vår syn, så det är ju där som vårt ansvar kan man säga ligger. Sen så såklart vi utvecklar spel mot vardag, med personer som lever ett vardagligt liv och mot casual spelare, och där är det relativt korta spelsekvenser, men såklart att vi känner ut ansvar och kring det också. Så det, ja, du menar att folk inte behöver hålla på i timmar och timmar utan man kan spela en liten stund? Ja, alltså det är väldigt korta spelsekvenser normalt sett för våra typer av spelare i våra spel. Så det är inte så att vi har spelare som normalt sett kanske sitter och spelar 8 timmar i rad våra spel, utan det är ju som jag förklarade inom våra speltyper och målgrupper att korta spelsekvenser inom casual-spelen, en aning längre inom våra midcore-spel och i hyper-casual-spelen så är det betydligt kortare spelsekvenser. Men ja, där man sitter och pluppar i en boll bara för att distrahera sig lite. Exakt. Då är det mer korta spelsekvenser och
men en aning mer per dag om man säger så. Session. Har vi fler frågor från publiken? Inte för tillfället. Jag måste ställa en fråga som jag inte riktigt förstod när du pratade. Ett av era stora fokus är match 3-spel. Vad är det? Mm. Match 3-spel är spel som till exempel Candy Crush Saga där du ska matcha tre objekt med varandra. Tre radier, precis. Mm. Och väldigt populär genre globalt sett och har varit under många, många, många år och kommer vara framöver också. Mm. Sen sa du ju där att ni har ju free-to-play-spel alltså som man går in i gratis, laddar ner gratis och sen kan man köpa inuti app. Och den genomsnittliga intäkten per daglig aktiv spelare här i Q3, det var 1 krona. Är det en bra nivå? Ska ni bara skaffa fler spelare eller vill ni upp även där? Vi vill alltid upp om man säger så, men den nivån är generellt bra för den typen av spel som vi gör. Det som är viktigt för oss är att vi kan hålla kvar våra spelare under längre tid för att vi ska kunna växa spelen mer lönsamt. Och det är också därför vi jobbar så väldigt mycket dels kring optimeringar i Backpacker med redesign och nya upplevelser, men också att vi också har ett stort fokus på att lansera fler kraftfulla speltitlar här framöver, vilket också sprider ut riskerna för oss. Så det. Men vi jobbar alltid på att förhöja livstidsvärde per spelare och korsmarknadsföringen som vi pratar väldigt mycket om är ju också något som handlar om att vi kan nå ett nätverkslivstidsvärde och helt enkelt att vi kan slussa spelarna mellan våra olika spel, vilket också förväntas öka både våra intäkter per spelare per dag men också vårt långsiktiga livstidsvärde. Ja, vi såg ju den här floran av spel verkligen som var i olika faser. Men man ser ju också att Backpacken är ju liksom huvudtiteln, jag tänker, och den får lite olika spin-offs, man ska säga. Men ni har ju lanserat Backpacker globalt då. Hur går det hittills? Har ni liksom uppnått era ambitioner? Precis. Alltså så som jag ser det så har vi precis startat den resan ändå. Vi har ju passerat 2 miljoner registrerade spelare. Vi vill nå upp till betydligt, betydligt högre nivåer än så. Vi har mängder av språk som speltiteln kan fungera på, men där vi också kommer att översätta speltiteln. Vi har till exempel franska, vi har spanska, vi har italienska för att täcka IFIGS då, som det kallas. Mm. Men hur har mottagandet varit där ni ändå, dit ni har hunnit om man säger så? Ja, precis. Alltså, mottagandet har ju varit väldigt, väldigt bra på marknaderna som vi ser då, i USA och Tyskland och även i Norden där vi ser ett extremt bra mottagande för speltiteln. Så det är ju egentligen fortsatt optimering som gäller för att kunna växa speltiteln ytterligare och lönsamt med marknadsföring också. Så det är det vi jobbar på just nu. Sen har vi nu pyttelite tid kvar, men jag vill ändå ställa frågan, för det är något man undrar som investerare. Hur långt räcker kassan nu? Du sa att ni har bra läge. Ja, precis. Ja, men det räcker för att realisera vår strategi som vi har. Sen givetvis kan det komma tillfällen när man får en speltid som man vill kunna växa extremt snabbt och starkt. Då kan man eventuellt såklart behöva kapital för att kunna göra det, men det är ju ett helt annat läge. Så det är ju, men den kassan vi har räcker för att realisera vår strategi som vi har pratat om här. Ja, och det finns ju massa mer frågor såklart, men har ni själva fler frågor så får ni nappa tag i Erik som står alldeles här utanför efteråt, eller hur? När vi tar en liten paus. Så jag vill säga tack så mycket till dig. Tack. Lycka till på resan här. Ja, tack så mycket.